Det här är en träff om svensk elitgolf som Svenska Golfförbundet har bjudit in till. Och eftersom vi har mest momentum på flick- och damsidan just nu så valde jag att fokusera på det. Vi börjar med amatörnivån. Ja. Lag-EM på hemmaplan i år och generationsskifte. Hur ser du på den tävlingen? Ja, spännande. Det här gänget har vi haft lite koll på. De har ju varit i framtidsverksamheten. Då, så, men det är bra nu. Truppen är bara 3 spelare i år på flick. Och sen är det ett stort gäng, kanske 15 stycken, som utmanar om de övriga platser. Då. Och det är bra. Vi har ju oerhörda framgångar på flick- och damsidan. På amatörnivå och jag även proffsnivå. Mm. Hur kan man märka det i Swedish Golf Tour? Jag hoppas att vi kommer få se några av de spelarna på Swedish Golf Tour. Jag vet att Frida Kinhult, som jag har levererat här nyligen, det är en tävling på hennes hemmabana som hon kommer spela. Och jag hoppas att några av hennes landslagskamrater kommer då också. Så det är väl ett av flera tillfällen där jag hoppas att man kan få se duktiga damgolfare på hemmaplan. Sydkorea var i det här fallet nyfikna på Sverige, vilket vi tycker är lite kul. Att de är totalt dominerande på damsidan. Och du berättade här tidigare om ett nytt samarbete med Sydkorea. Ja. Hur kommer det sig, det samarbetet? Nej, tack vare de framgångar som flicklandslaget har haft så har vi fått en inbjudan. Och skapar det intresse, därför att de har vunnit i princip allting. De har vunnit individuellt och vunnit som lag. Och de har väldigt bra skårer, bra snittskårer. Så att det är klart att då vänds blickarna mot Sverige. Och man ligger i liksom buskarna och filmar och svingar och sådär. Liksom. Det är inte där svaret ligger egentligen. Men det skapar nyfikenhet. Och det är ju häftigt tycker jag när Sydkorea som är totalt dominerande på damsidan då. Vad tror du man får ut av det? Ni skrev ju någon rapport här för något år sedan om vad de jobbar med och du har pratat tidigare om träningsunderskottet gentemot dem. Och så. Vad tror du kommer få reda på nu när man kommer lite närmare? Det är vi nyfikna på. Liksom, proffsen har vi ganska bra koll. De ser vi ju liksom när vi är ute och sådär. Och vi vet att de tränar mer, lite mer än alla andra. Mm. De vet att de är stora volymer. Men klart, det är också en anledning till det. Vi har lärt oss faktiskt genom Jon Karlsson som jobbar med några sydkoreanska i puttning att de jobbar mycket balans. Det är lite nytt. Mm. Så förhoppningen är att vi ska få lite sådana inputs. Vad är det de gör? Hur värmer de upp? Alltså, hur ser och framförallt den amatörtävlingen är jag nyfiken på, för det har jag aldrig sett. Hur ser det ut? Är det tränarna där? Eller liksom, hur jobbar de? Det är hela den biten. Och liksom, vi får ta med... Om man har gett oss lillfingret så får vi ju ta hela kroppen. Ja, det är rätt. Men när kommer det här vara i tid? I juni kommer det vara. Ja. Så att vi har fått inbjudan till dels deras proffstävling och deras amatörtävling. Då. Mm. Så här, lite kuriosa är att Michelle Wies mamma har ju vunnit koreanska amatörmästerskapen. Så det är väl, den tävlingen är, det är bra spelare där. Så att de två spelare som kommer få spela det här, de kommer också spela alltså både proffstävlingen och amatörtävlingen. Och sen blir det en vecka emellan och där gäller det att ta hela handen då. Ja, häftigt. Men vi har ju det gemensamt. Vi slår ju sjukt mycket bollar inomhus i hallen. Ja, men jag tror det är en fördel. Alltså, ja. Vi brukar prata om att, det är liksom att klimatet är mot oss, men det är inte sagt det är så. Utan vi måste ju jobba lite hårdare, vara lite petigare, göra lite tråkigare grejer sådär. Som man kanske, om man hade solsken och 20 grader varje dag så hade man bara kanske spela golf. Liksom. Mm. Så jag tror att det är en fördel. Vad är de stora nyheterna för året? Ja, nej, men vi har ganska precis presenterat tävlingsschemat så att det får väl vara den största nyheten för nu då. Och då har vi ju hela 12 tävlingar på programmet, vilket är 3 fler än förra året och också en högre prissumma än förra året. Så att det känns jätteroligt. Vi har verkligen försökt anpassa spelprogrammet så att så många college-spelare som möjligt kan komma hem och få flera bra tävlingstillfällen. Så att det är lite beroende på var i USA de går på college när de slutar och sådär. Men de allra flesta tävlingarna ligger i maj till mitten av augusti. Och då är ju college-spelarna hemma. Så där har vi verkligen försökt att anpassa. Ja, men det är lite osäkert ute i Europa med Europatouren. Så där har vi också försökt då att några av våra större tävlingar med högre prissummor att det ska inte då försöka krocka med
större tävlingar både på Letas och på LET. Om vi ska börja med Julia då och European Tour kan vi börja med. Vad säger de om tjejerna där hittills? Säsongsupptakten. Ja, men det är bra. Daniela Holmqvist har ju fina placeringar där, ett par stycken, och Jenny Haglund, och man har visat att de är med liksom, och det är kul. Julia fick sin första världsrankingpoäng här nu. Ja. 16 år, blir 17 i år. Så det är roligt. Sen är det ju, bekymret är ju tävlingar. Nu vet vi Marocko i april, sen har inte jag sett några fler tävlingar. men det är, de kommer ju komma över, Jenny kommer ju och Daniela kommer ju över till USA och spela då. Så de har ju, så det är ett bra sätt för dem att fylla ut säsongen kan man säga. Och när det gäller LPGA, vad säger du, nivån, det är turneringsrekord på turneringsrekord på turneringsrekord. Ja. Vad kan du göra som förbundskapten för att på något vis mata i birdies våra svenska tjejer? Men blir du stressad när du ser, eller hur tänker du när du ser nivån som bara... Ja, jag blir stressad på ett positivt sätt, för jag tänker här, nu gäller, vi måste bita i liksom. Det är alltså lite kul kopplingen till flicklandslaget, alltså att vi pratar om att skåra lågt, alltså vi behöver göra birdies, det finns inget, det räcker inte med något annat liksom. Och hur ska vi göra det? Du får ju liksom, ribban höjs ju, och det är bra, det är ju bra för utvecklingen liksom, och vi behöver bara hänga på där. Och jag tror att man blir bra där man är. Så är du i den miljön och spelar, och du är tvungen att spela bra. Och gör du inte, då får du göra saker som gör så att det gör oss ju bättre. Liksom. Men jag tänker puttning och sånt där. Är det, eller hur analyserar du alltså, lyftet LPGA gör hela tiden? Nej, men jag tycker, alltså, när man tittar Junior Solen Cup till exempel, vi hade flicklandslaget, så ser jag en klassskillnad i puttning. Amerikanskorna är klart bättre på green. Liksom. Vi är bra från tid till green. På green är de bättre. Det är liksom, vi säger att de flukar i 3-4 meter, de flukar inte i, de sätter de puttarna. Liksom, ganska. Så där behöver vi bli bättre. Ja, en anledning kan vara att de är på snabba och bra greener hela tiden. Liksom. Det är inte vi. Då får vi hitta sätt att lösa det liksom. Eller se till att spelarna är på sånt underlag oftare liksom. Men där finns det att göra för oss. Berätta om hur bra de är i flicklandslaget när det gäller just att göra birdies och ska. Hur står de sig om man jämför med våra Sören Stams och Nordqvist, så de här gamla, eller gamla, ja. Förlåt. Ja, i det här sammanhanget får de nog vara gamla. Ja, men alltså, vi ser snittskåren är ju, det är det vi tittar på, för det är ett bra mätvärde liksom. Och där är de här bättre än våra bästa spelare var i samma ålder. Sen om det var det för korrelation med världstopp sen, det är svårt att säga, men snittskår är ett bra värde och är en bra värdemätare. Mm. Sen går de under par, och flera av dem har gått över 50% av sina runder under par. Det är otroligt positivt. För oavsett om man kan tycka, men är det lättare banor då, eller är det kortare banor? Ja, oavsett ska puttarna i, och så ska birdiesarna göras liksom.